Pysylungen, modellandet då. Ja, det är också pysylungen. Är det? Ja. Du hade väldigt lite bulliga läppar. Var det ditt liv när han tyckte det? Är det ditt eller? Är det den sista? Var killen som använde lipgloss förut? Eller? Nej. Du hade gjort det. De är så där fruktiga och goda ändå. Ja. Ja. Det är en rumpa i sådana där.